just den här övergången till sång kan få mig att slungas ut ur... Man vill ju vara närvarande och vara i vad som händer på scen. Och, i illusionen. Precis, och vara en del av det. Och så fort någon liksom, när de så här, kan du gå och hämta mjölken? Då är jag borta liksom. Vad läser du för något? Om du läser. Men jag tror jag har ganska eklektisk blandning, smak. Och att jag försöker blanda så mycket som möjligt. Och... Senaste boken du läste? Cat's Cradle, Kurt Vonnegut, amerikansk. Inte läst, var den bra? Ja, fruktansvärt bra. Han är ju... Har du läst Vonnegut tidigare? Eller? Nej, vänta nu. Jag tror jag har läst... vad heter den? Slaughterhouse 5. Ja, precis. Ja. Han är ju död, men han är ju otroligt skruvad. Men fruktansvärt rolig och mörk. Och jag tycker han är fantastiskt bra. Den rekommenderar jag varmt. Vad gillar du att kolla på tv? Jag kollar inte så mycket på tv. Jag tycker det är svårt. Jag har så ganska så oregelbundna tider när jag jobbar och så att det är svårt för mig att följa liksom någonting. Men jag på så här, TiVo som det är, så här, man bandar liksom. Man spelar in tv-program på en sån box liksom. Då brukar jag kolla på The Colbert Report, tycker jag är kul. Den går här i Sverige nu, eller? Ja, det går på någon kanal som jag inte kommer ihåg vilken det är. Men, Ja, jag tycker han är fruktansvärt rolig. Men om man jobbar som skådis, blir man yrkesskadad och typ kan inte se på film och tv på samma sätt längre? Nej, det kan jag absolut göra. Jag blir otroligt inspirerad när jag ser bra film och bra tv och bra skådespeleri. Så att precis kolla igenom Deadwood, en serie på HBO för några år sedan om typ utspelat under guldruschen i USA på 1800-talet. Den är asfestlig, jag har sett första säsongen. Nej, det är en väldigt rolig hora som är min favoritkaraktär. Jag kommer inte ihåg vad hon heter, men hon är väldigt kul. Ja, min favorit är han barägaren, Al, som Ian McShane spelar. Det är bara, jag tror att det är en väldigt, väldigt bra serie, men och framförallt som skådespelare, titta på den, för den är ju så karaktärsdriven och fruktansvärt bra dialog, och skådespeleriet är så bra så att man nästan blir så här, jag ska nog lägga av. Det är så bra, men du kanske hittar nya drag och ta till din Eric Northman. Jo, men absolut, man får ju inspiration får jag ju hela tiden i livet, men också från fiktion, alltså läsa böcker eller titta på tv-serier eller filmer och så. Absolut. Men det är också någon balans där. Ibland så blir man extremt inspirerad och ibland är det så bra så att man nästan blir rädd faktiskt. Ta en ny lapp nu. Ja. Panos Papadopoulos fick den här frågan i DI Weekend. Vilken är jag vet faktiskt inte. Jag har ingen aning om vem det här är. Skitsamma. Vilken är din största extravagans? Ja, är det han underklädes... Baddräktsmannen. Ja. Alltså då, när jag ska göra treat till mig själv liksom. Ja. Men gud, jag är så jävla tråkig när jag gör sånt där alltså. Men vad då? Typ så här, semester är ju råtrist att säga, eller hur? Ja. Ja. Jag skulle absolut inte säga semester. Du har inte typ så här hyrt en privat helikopter för att åka till en glassig fest eller något? Nej. Jag blir så stolt över att jag är svensk, och så blir jag så ursvensk när man borde hålla på. För där är ju så här, folk kör runt i så här Hummers i guld med typ så här levande minkar som päls typ så här. Och då blir jag så anti det och verkligen så här blir en envis svensk och ska verkligen visa så här att jag är emot det där, och då blir jag nästan töntigt motsatt till det och så här och blir extremt lagom och tycka liksom, så att jag aldrig hyrt en helikopter och åkt till en privatfest eller något sånt där. Hörru du, den här timmen är snart slut och vi ska ta fram låda nummer 3. Jaha. Ja, här ligger frågor som andra kända gäster har skrivit. Okay. Så du ska få dra en och så ska du också få skriva en egen. Okay. Och medan du gör det så lyssnar vi på din önskelåt. Ja. Och det här är Kenta med Hammarby-anthemet. Idag är jag stark. Ja. Här kommer den. Alexander Skarsgårds önskelåt Kenta med just Idag är jag stark, för Hammarby är ditt fotbollslag. Alexander. Ja, och det kan ju tyckas lite motsägelsefullt att spela den när vi precis åkte ut Allsvenskan, men
nu är det dags att sålla agnarna från vetet. Vi får börja om från början. Och... Från ett underdog-perspektiv. Kan vara bra för lagandan. Ja, och på 90-talet, det var ju då jag började liksom växa upp på läktaren. Och vi har ju alltid varit sämst. Jag var ju van, de första 10 åren så var det så att man mötte spårvägen på någon lerig grusplan någonstans och fick stryk med 2-1. Så att det är för senare år som Bayern har varit ganska bra och spelat i Allsvenskan. Så att, nu är vi tillbaka vi behöver gå igenom den här rötterna. skärselden. Ja, och nu får vi liksom ut med medgångssupporterna, får man se vilka som är riktiga supportrar. Nu får du ta en lapp från låda nummer 3. Varsågod. Okej. Den får du läsa själv. Ja. Skulle du helst vara tvungen att mörda någon eller sitta inne för ett mord? Ja, mörda någon och komma undan med, eller sitta inne för ett mord som du inte begått? Undrar Veronica Maggio. Ja. Svår fråga. Ja, va? riktigt svår fråga alltså. Jag vet inte om jag skulle kunna slå ihjäl någon alltså. Jag tror inte jag skulle kunna det. Det beror väl på kanske omständigheterna, men om det är bara så här iskallt gå ut och slå ihjäl någon, det skulle jag inte klara. Så då skulle det bli att sitta inne för ett mord du inte har begått. Ja. Då får du ta med i beräkningen att då är den riktiga mördaren går ju fri. Ja, men sen kan man göra en jävligt bra film på det här sen också. Allt för konsten och så vidare. Ja, jag får beta av de 20 åren, eller vad det nu är. Ja, om det är i Sverige, om det är i USA kan det bli dödsstraff för du. Ja. Nej, jag skulle inte bara kunna slå ihjäl någon. Om det inte var i en så här liv- och död-situation där jag typ var tvungen att försvara någon i familjen eller mig själv. Så. Det blir sitta inne. Ja, jag får ta det. Du har skrivit en egen fråga också som ska ner i lådan. Vad blir det för något? Nej, men den går lite hand i hand med Kentas låt som jag spelade och vad vi Hammarby har gått igenom de senaste veckorna. Så min fråga är, hur hanterade du smärtan när Hammarby åkte ur Allsvenskan? Hur hanterade du smärtan? Nej, men jag gick väl igenom, det var lite olika stadier så här. Ilska och sen så förnekelse och förvirring. 5 stages of grief. Ja, lite så. Sen så typ slutade med att jag satt med mina kompisar och höll om varandra och grät. Och det var många sådana stadier. Men nu försöker har du kommit se... till acceptance? Ja, jag är faktiskt på acceptance. Så jag tror, är vi optimist som man är som Hammarby med tanke på vår historik, hur vi alltid varit liksom lillebror, alltid liksom dedikerade supportrar, men ofta inte det bästa laget kanske. Men, så försöker jag återigen se det positiva och känna att det kanske är bra att vi får börja om med ettan och bygga upp någonting nytt med spelare som verkligen brinner för det här och förhoppningsvis en tränare om vi kan hitta någon som vill träna Hammarby. Gud vad jag inte kan relatera till det här. Jag sitter och tittar på din mun som rör sig och jag hör ljud som kommer ut och jag förstår inte ett piss. Men good for you att du har en hobby, Alexander Skarsgård. Ja. Du, tack så mycket för att du kom hit idag. Du ska få lämna studion. Vad ska du göra ikväll? Jag ska käka middag med alla mina barndomskompisar ikväll. Det ska bli väldigt trevligt. Det låter grymt. Ja. Och sen ska du tillbaka till LA. Jag åker till London på lördag, sen på tisdag så drar jag vidare till LA. Los Angeles. Ja. Tusen tack för idag. Tack för att jag fick komma. Populär är slut för idag. Kolla in webben sr.se/p3/popular så hittar du bilder på Alexander bland annat och lite annat smått och gott kul. P3 Populär är tillbaka igen redan ikväll 18.06 i vårt Best of-program. Nu ska det bli P3 Musik här i kanalen, men först är det dags för P3 Nyheter.